där. Ja, är den kameran på? Det var man på huvudtältet eller något? Det är alldeles väckande beteende först. Ja. Jaha, nu är det ju... Det är check, det är check. Jag skrappar mig. Det hade ju en uppgift. Sista lysan gav någonting. Vänta, ja. Det vet inte fan, men det ser ju fränt ut. Men jag kommer inte att ge mig. Jag ska ha tivna min den här ögonen.